dragit ner på tempo. Jag säger välkommen hit, Eddie. Tack så mycket. Tycker du att det är för elakt att ge dig smeknamnet Rikssnusgubbe nummer ett? Du har kört hårt rätt. Ja, nej, det är väl inte elakt, det tycker jag inte alls, utan det är ganska humoristiskt tycker jag. Att alla behöver väl någon ställföreträdande snusgubbe som säger alla de där sakerna som inte ni själva vågar säga. Men som du sa i ingressen här så har jag nu blivit frälst och det betyder ju inte att jag har slutat med att vara lite småsnuskig sådär privat, men jag tycker att det får vara någon måtta på det. Jag menar, man kan säga kuken står, visst kan man göra det, men det räcker ju om man säger det en gång. Och det är inte det som är huvudsaken här, utan huvudsaken är att jag har blivit frälst och att jag vill göra någonting utav detta. Vi ska återkomma till det här med frälst, men jag tänker förra, varför valde du den stil du valde från början då? Var det ett medvetet sätt att provocera och retas lite grann? Nej, det var egentligen inte jag som kom på den här stilen, utan jo, jag körde ju någonting som heter E-Hitter och Luftwaffe, eller E-Hilter och Luftwaffe. Och så var det något ljushuvud som kom på ett grammofonbolag att det där var ju roligt. De hörde den här punkjävlar då. Mm. Och så sa de det att det här måste vi spela in och göra en singel av. Och så var det på leden och så gjorde de mig då till en raggarkung, fast jag egentligen inte var det från början. Så det är liksom allt det där har varit konstruerat, men under tiden jag höll på och spelade då ute så lärde jag ju känna raggarna. Jag menar, och nu älskar jag dem, så jag spelar gärna på raggarträffar. Du blev den de gjorde det till på något sätt? På något vis, ja. Men vad hände sen? Du blev frälst, ditt liv har fått en helt annan inriktning. Hur gick det till? Ja, det kan jag inte svara på hur det gick till. Jag har ju bett i så många år. Jag har ju bett Herren Jesus att frälsa mig. Och så fick jag inget svar och då förbannade jag och skrek och kastade saker mot himlen. Och jag stod där, din jävel, du ska få ditt förbannade svin. Väntar du bara tills jag har dött och kommit in i din himmel. Och jävlar, ska du få så mycket stryk så du inte vaknar för imorgon. Och sådana där grejer stod jag och skrek. Hjälpte det? Nej. Det gjorde det ju inte, utan helt plötsligt så bara kom det och bara, ja, liksom. Hur var den upplevelsen? Var det någonting som hände i din kropp, i ditt huvud? Ja, det var någonting som föll av. Det var ungefär som en, man tänker det, du tänker du, det finns ett företag som heter DuPont som gör såna här väldigt, såna här plast, såna här jättetom plast. Mm. Det kändes ungefär som att ha en sån plastpåse runt kroppen som var knuten fast här. Och så försökte man leva genom den här plastpåsen och det gick inte. Och plötsligt så öppnades den här påsen och bara föll av. Och det finns en grupp som heter Guards som har gjort en låt som heter Allt föll av, som är fantastiskt bra. Och den borde ni lyssna på någon gång, men det kan vi ta det ska någon annan gång. Men jag undrar, på vilka konsekvenser får det här för ditt eget liv? Jag vet till exempel att du har ett hjärtfel, så du måste vara försiktig. Mm. Innebär bara den här frälsningen att du liksom blev en ny Eddie på något sätt? I livsstil, i sätt att fungera? Eddie och Eddie, jag heter ju egentligen Errol Norstedt, det heter jag ju egentligen. Men eftersom alla kallar mig Eddie så är det väl okej då. Kalla mig gärna för Eddie, det får ni gärna göra. Jag kan kalla på Errol också. Mm. Ja, Errol eller Eddie eller Oscar, det kvittar ju. Per. Ja, eller Per. Men nu kommer vi bort. Ja, Per Ragnar kan du inte kalla mig, för det blir ju en helt annan sak. Nej, men i alla fall, nu kommer jag ta ihåg frågan. Jo, det var det hjärtfelet, hur liksom det här med att lägga om stil, både fysiskt och kanske då, ja, socialt. Om det... Ja, det där har väl inte så där hemskt stor betydelse nu när jag har blivit frälst, utan det är, jag har lämnat över allt till Gud. Det är ju det som innebär att vara frälst, att man lämnar över allt till honom. Och jag dricker fortfarande öl som du kanske har sett innan för du spelar in det här programmet, så står ju en stark öl där uppe som jag dricker lite små klunkar av och sådär. Men jag har försökt sluta röka i alla fall, och det är i alla fall en början. Men du måste ta det lugnt, för det hjärtfelet du har, ja, kan drabba dig rätt plötsligt. Ja, det är som man säger, om Gud vill så lever jag 90 år till. Eller ja, det är orealistiskt, men symboliskt talet. Mm. Eller också kan jag ramla ihop i hjärtinfarkt om 10 sekunder, men det spelar ingen roll. För att nu är jag frälst och jag vet att när jag dör så får jag sova lugnt, till det döda veta intet, står det i skriften. Och då får jag sova lugnt till den yttersta dagen när Gud uppväcker mig.
Så att jag inte är rädd för att dö. Jag är inte rädd för att dö. Jag är rädd för att det ska göra ont. Det är jag. För det är inget roligt att ha ont. Jag har haft ont i ryggen sedan jag var 14 år, så att jag vet hur det känns. Jag har ont i knäna och det. Men du känner en trygghet och en tillit i framtiden. Och jag vet att det har tagit sig uttryck också i att du har lite, ändrat lite musikstil. Vilket vi kommer att komma tillbaka till lite senare i programmet. För då kunde du nämligen att framföra maskrosor här i studion. Eller hur? Just det. Så att ni som tittar kommer att se Eddie Errol lite senare. För först ska det bli reklam nu nämligen. Och sen så ska Anna berätta om Stockholmsvädret.